Genom åren har vi fått följa Wahlgren-familjens värld. Mormor Kristina Schollin och maken Hans banade vägen med sina otroliga skådespelarkarriärer, och sedan dess har deras barn och barnbarn gått i samma fotspår. Deras dotter Pernilla Wahlgren är en av våra mest folkkära artister, och två av hennes barn har framförallt tagit ett kliv framåt. Sonen Benjamin Ingrosso har vunnit såväl Melodifestivalen som Rockbjörnen, och hyllats av såväl kritiker som svenska folket. Han har dessutom fått eget matprogram, Benjamins, som minst sagt blivit en stor favorit hemma i sofforna. Men nu kommer snart hans stora syster Bianca ta sig an en helt ny roll. Nu är det dags för Bianca att få ett eget program. I höst är hon nämligen aktuell med egen talkshow, Bianca, som kommer sändas med start från 14 oktober. Vad vi kommer få vänta oss för gäster är ännu hemligt, men Bianca har redan hintat om att det kommer vara något mycket speciellt. Hos mig ska man kunna prata om vad som helst, bara vara öppen och ärlig, sa Bianca Ingrosso, i ett videoklipp på sin Instagram när nyheten släpptes. Genom åren som Bianca har setts i Wahlgrens värld, har profilen uppmärksammats flera gånger för att vara just brutalt ärlig själv. Bland annat satte morfar Hans Wahlgren ner foten mot sitt barnbarn efter att Bianca betett sig illa mot sin mamma. Första avsnittet vi såg, då tänkte jag att ajaj, nu kommer Bianca att få hela svenska folket emot sig, för att hon var på och klagade på Pernilla, sa Hans när han och hustrun Kristina gästade Malou efter 10. Men det blev ju tvärtom, hon blev ju älskad. I alla fall av den yngre delen av tittarna. Men nu är det något fint som står i fokus. I ett klipp på TikTok-kontot TikTokrille syns hur Bianca intervjuas och får frågan om vem, eller vilka som är hennes favoritartister. Först säger Bianca sin bror Benjamin Ingrosso innan hon går vidare till sångaren Burna Boy. Men i slutet av klippet kommer kanske ett oväntat svar, Arvingarna. Bianca uppskattar verkligen deras musik. Arvingarna alltså, säger hon och ler. Herregud, fortsätter hon. We'll be right back.